det har kommit till min kännedom att man inte går ut på dass på kvällen, utan man ställer sig och kissar från fönstret. Det känns inte fräscht. Ska jag förklara? Alltså, när Yvonne nämnde att vi hade pissat ut genom fönstret, det var ju inte jätteroligt. Allihopa fick reda på att vi hade gjort det här misstaget. Här utanför så står det ett skurbord där vi skurar av våra potatis. Den potatisen som åt sig då. Fruktansvärt ofräscht. Okej, okay, jag vet att det finns det. Jag vet, men jag kunde inte hålla mig. Vet du hur ofräscht det är om du tittar ut nu? Alltså, när Yvonne tog upp det vid matbordet, då satt Ola Conny bara så här, försökte dölja att han hade gjort det. Fan, varför sitter du där och är helt tyst? Du pissar också ut genom fönstret. Han är också skyldig. Nej, han försökte komma undan, men det gjorde han fan inte alltså. Ola Conny också? Nej. Ja, men det är, man ser ju ingenting. Det går inte. Det där kunde man väl hållit tyst om, tycker jag.